Är det också rätt bra här inne? Ja, det gör vi. Det är ju trevligt där. Det är att hitta bromsen också. Opels stjärna i höstmörkret då, ja, det är Vectra. Och den finns också som kombi. En stor nyhet för kombiträngtande nordbor. Ja, verkligen. Här köper vi ju väldigt gärna kombibilar, särskilt i mellanklassen. De är lite mindre än storbilarna, men betydligt billigare. Och det är inte en dag för tidigt att Vectran kommer med lite modernare former. En del av det här kanske vi kommer att känna igen i nästa Saab 9000. Ja, kanske det. Hur som helst så tycker jag nog att nya Vectran är så intressant så den är värd en minitest. Trots att karossen är helt ny så känner man ju igen linjerna, men det tycker jag är lite fegt det här. Man ska känna igen gamla modellen. Men vill man verkligen känna igen gamla modellen, då behöver man inte köpa någon ny. Då kan man lika gärna behålla den gamla. Sidofönstren är i alla fall lite större jämfört med den tidigare växeln. Och sen har bakpartiet blivit högre. Och framförallt så har bakljusen blivit mycket större. Fronten är också lite mer rund och det finns en annan typ av strålkastare. Och sen den här linjen från strålkastaren upp till den integrerade yttre backspegeln, ja, den är väl lite festlig på sitt sätt. Men du, titta här, varför måste alla Opla vara så svarta och trista i kupén? Det är ju omöjligt att hålla ren. Ja, visst blir det dammigt, men personligen tycker jag nog att det är rätt festligt med svart. Mycket av inredningsstilen hittar vi förresten ifrån den lite större Omegan, lite smått lyxig. Men däremot blir man besviken om man går över till baksätet, för där är det inte ett dugg mera benutrymme än i gamla Vectran. Och går vi sen över och tittar på bagageutrymmet, ja, då kan vi notera att det är större med till och med lastlucka in genom bakre ryggstödet. Den här fyrkantiga grejen, den tillhör navigationssystemet som man kan få som extra. Motorerna, jo, det finns två grundmotorer, en 1600 på 100 hästar och en 2 liters på 136, och båda är förvånansvärt bensinsnåla. Men det bästa med nya Vectran är annars köregenskaperna. Ja, vår gästförare trivs bra med Vectran på de tyska vägarna. Ja, det förstår jag. Den är lätt och smidig, den har behagliga yttermått när man ska ta sig fram i trånga passager, den har servostyrning och är faktiskt riktigt trevlig att köra. Så det var bara dags att summera minitestet. Plus ger vi för bra köregenskaper, bra utrustning och att den finns som kombi. Minus för feg design, trång till baksätet och den dåliga bakåtsikten.